Det har blivit dags att svara på veckans mail. Hej Robin, tittar du mycket på film? Hälsningar Johanna. Hej Johanna. Ja, det gör jag. Den senaste favoriten, det är Searching for Sugar Man. En jättebra dokumentär som handlar om en bortglömd musiker och jakten för att hitta honom. Men grejen är att jag tycker den filmen har tagit lite fokus från en film som jag har gjort som också handlar om en bortglömd artist. Sugar Man, won't you hurry? 'Cause I'm tired of these jeans. Här växte han upp. Tredje huset där från vänster. Alltså precis alla lyssnar på honom. Hans texter talade till en hel generation. Och nu är han helt borta. Jag har faktiskt hans skiva här. Vi stänger av den här skiten bara. Så ja. Kan du komma hem? Det gick jättemånga rykten om vad som hände med Lilleman. Ett rykte kom jag ihåg, det var att han jobbade som fritidsledare i Eslöv. Ett annat rykte var att han jobbade som fritidsledare i Helsingborg. Ett annat rykte, det var att han delade sin tid och jobbade hälften som fritidsledare i Helsingborg och hälften som fritidsledare i Eslöv. Jag har letat överallt. Jag har letat på Facebook, jag har letat på Twitter. Till och med letat på MySpace. Helt omöjligt alltså. Lilleman, vi letar efter dig. Var är du, Lilleman? Så jag sket i det till slut alltså. Det var till kväll. Jag vill tacka mina gäster Marcus Samuelsson, Ari Spears. Nästa vecka kommer Soran Ismail och Caroline af Ugglas. Vi ses då. Trevlig helg.